Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi titta på fyra stycken av Avanzas blogginlägg. Jag tycker de är väldigt intressanta, men säger inte hela sanningen riktigt. Den första vi ska titta på är hur mycket pengar spar andra i din ålder. Sen ska vi titta på hur miljonärerna spar. Det är inte säkert att de är i din ålder. Och sen hur man ska investera 10 000 kronor på börsen. Och där har jag en följdfråga. Och avslutningsvis, vilka fonder som haft bäst avkastning de senaste 25 åren? Alla de här kan ju användas till någonting bra och till någonting dåligt beroende på hur man tolkar informationen och hur objektiv man är. Men jag tänker att vi sätter igång direkt med den här. Vi har gjort en liknande video förut, men den här är ju då uppdaterad. Dock skiljer det ju inte speciellt mycket från år till år, så vi ska hålla oss ganska snabba här. Men vi har kvinnornas lista och männens lista. Första takeawayen som ni kommer se generellt, och det här stämmer ju i nästan all typ av statistik, vare sig det är finans eller någonting annat, är ju att medianen, alltså den här högra kolumnen, ofta är markant mycket lägre än medelvärdet. Och hur kommer det sig då? Jag brukar ta exemplet, eller brukar, det här blir första gången, att säga att du har tre kompisar, en kompis har 1 miljon kronor på banken, en kompis har 10 000 kronor och en kompis har 0 kronor. Medianen, alltså att man raddar upp dem från minst till högst och sen tar mitten, blir det 10 000 kronor. Och snittet däremot kommer ju bli ungefär, eller av prick, 1 miljon 10 000 kronor delat på 3, vilket är ungefär 300 000 kronor. Så snittet kommer ju vara markant enormt mycket högre än två av vännerna och därför blir missvisande. Samma anledning är ju här till att medelvärdet är markant mycket högre än medianen förstås. Men det är också ganska intressant. Om man kollar på specifika åldrar så här, så skiljer det inte speciellt mycket från år till år. Men till exempel här har vi ju där det är 600 000 både året över och under just 51. Hur kommer det sig? Det är ganska intressant också att man går från ganska hög summa till 50. Man kanske firar 50-årsdagen ganska ordentligt och att det är därför det går ner. Det kanske bara är en slump. Det finns ju andra år det också går ner. Men just att 51 har typ 200 000 mer än både över och under, det är ju lite av en anomali skulle jag säga. Kanske är det så att det finns en 51-åring i Sverige som är mångmiljardär och har Avanza och därmed drar upp snittet och sen att det inte råkar finnas så många 50-åringar. Men vad månadsspar vi då? Jag, som ni kan tänka er, ligger ju någonstans här i 20-årsåldern och jag får ju ibland frågan hur mycket pengar har jag? Hur mycket spar jag? Så kommer jag avslöja det i den här videon, kanske inte riktigt helt. Men jag brukar inte vilja säga det av två anledningar. Dels är det ju så att jag inte tycker att det spelar någon större roll. Förstås, om jag skulle ha 200 miljoner, kanske det antyder att jag är rätt duktig på att investera. Speciellt om jag har samlat ihop det på typ 3 år med hjälp av investeringar. Men så är inte fallet. Och så kan jag tänka mig att om man har, säg bara, eller bara och bara, det är fortfarande mycket pengar, men 10 000 kronor, då kan man ju till exempel inte diversifiera sig så bra. Säg att man vill ha 5% Nvidia, som nu kostar 1 000 dollar, då måste du ha minst 200 000 kronor för att kunna ha den positionen, om du inte löser det genom fonder eller andra certifikat till exempel. Men jag är i alla fall över den nivån att jag kan diversifiera så jag vill, så därför är det lugnt. Månadssparet har ju gått ner. Jag har ju inget speciellt jobb nu. Jag har väl företaget, jag har lite investeringar, jag har lite YouTube, kanske snart, som ni gärna får prenumerera på och så vidare. Men jag vill ju månadsspara markant mycket mer än allt det här. Ska gå in mer på det sen. Men ni kan stanna i alla fall. Pausa här om ni vill titta lite noggrannare. Snitttittaren ligger mellan typ 20 och 50 på min kanal, om ni inte ljuger om er ålder. Så ni kan ju pausa här, se vart just ni ligger och om vi har någon lite yngre. Jag vet, jag började innan jag var 18 faktiskt. Jag vet inte varför de inte har med det. Man räknar sig på sina föräldrars konton eller något sånt då. Ja, i alla fall. Investeringsguiden. Investeringstrenden 2024. Så investerar miljonärerna. Här har vi lite lärdomar. Nummer 1. Vi månadsspar. De månadsspar. Miljonärer månadsspar. 10 100 kronor. Vi andra, män, är ju primärt på kanalen. Jag har ju ingen speciell tendens till att attrahera kvinnor, varken i verkligheten eller på YouTube här. Så vi är ju ett gäng svettiga grabbar som hänger här. Men för det mesta, shoutout till dig om du är tjej faktiskt, det är starkt gjort.
Ja, då kommer jag av mig lite grann nästan. Men i alla fall, det vi månadsspar ungefär är ju liksom runt 3000 snåret. Några kommer upp över 4000. Några pensionärer spar enormt mycket, förvånansvärt. Bra gjort liksom, generellt. Också har brutalt mycket pengar, vilket intressant nog fortsätter växa efter pensionen i många fall. Återigen blir det ju kanske lite avstamp här just när man går i pension från liksom året innan pension till året efter pension. Också att det accelererar lite i slutet för att man börjar spara på sig och bara shit, nu vart det dags. Jag glömde pensionsspara förra 45 åren. Så miljonärerna sparar ungefär 3 gånger mer. Och vad kan det lära oss då i samband med att de är 49 år? Det är ju helt enkelt så att man, om man blir rik på investeringar, är det ofta vid lite äldre ålder. Man måste låta pengarna jobba under en längre tid, man måste spara under en längre tid. Och sak två är att många kanske inte blir rika på investeringar, utan de blir rika på sparandet. Tittar vi här på just den här summan, 10 500 kronor, så ser vi att man ungefär var sjunde år blir miljonär. Och av den miljonen så är inte speciellt mycket avkastning. I alla fall inte de första 7 åren. Sen blir det ju ränta på ränta och till slut kommer den här avkastningen ta över totala summan. Men är man 49 så kanske man är lite nära pensionen. Man kanske vill börja använda mer av det. Eller bara fortsätta spara, som vi faktiskt såg att teorin eller i praktiken att det är så det verkar vara snarare. Kan ju också vara så att många tar ut sina pengar helt efter typ 67. Så att de som är kvar är de som är riktiga storsparare och därför höjs snittet ganska rejält sen. Så skulle det också kunna vara faktiskt. I alla fall väldigt intressant. 7% har man räknat på. Vissa tycker att man kanske ska räkna på 10%. Vissa tycker man ska räkna med inflationsjustering. Så jag brukar säga det att antingen kör vi 7% eller så låtsas vi att det är 10%. Sen drar vi av 3% för inflationen. Så hamnar vi på 7% i vilket fall. Om man nu bara investerar i börsen. Vad köper de då? Vi köper Investor, Volvo, Nibe, Latour, investmentbolag, banker, kända varumärken. Vi köper breda indexfonder. Vi köper Avanza Zero, Spiltan Aktiefond Investmentbolag, vilket är i princip Avanza Zero. Lite högre avgift, eller en avgift överhuvudtaget, till skillnad från Avanza Zero. Och kanske lite bättre avkastning. Samma här, Avanza Global, följt av Spiltan motsvarigheten, fast från Länförsäkringar till Global. Sen lite Emerging Markets. Det intressanta här är ju inte vad vi ser, utan vad vi inte ser. Vi ser inte Hexatronic, vi ser inte Tesla, vi ser inte Nvidia. Vi ser inte Apple, vi ser inte SBB, vi ser inte de här småspararfavoriterna. Då finns det egentligen 2 saker man kan fundera på, vilket som är sant. Kanske finns det fler saker. På ett sätt skulle det kunna vara så att de är småspararfavoriter och inte miljonärfavoriter av en anledning. Det är helt enkelt inte ett bra sätt att ta sig till miljonen. Visst att några lyckas, men generellt tjänar man på att hålla sig till större, säkra, stabila, i det här fallet väldigt, väldigt, väldigt svenska bolag. En annan anledning till att det ser ut så här kan ju helt enkelt vara så att de som redan är väldigt miljonäriga, de som har mycket pengar, kanske skiftar fokus lite från att tjäna pengar till att bevara de pengar de redan har tjänat. För det är ju till exempel så guld. Guld är inget man blir rik på. Guld är kanske ett sätt man vill bevara sin rikedom på. Bitcoin däremot är ett sätt många försöker bli rik på. Och det ser vi definitivt inga certifikat på här. Det är för att det är inte aktier. Samma med fonderna här. Men så jag tycker lärdomen här är att det går att bli miljonär med tråkiga investeringar. Det gäller bara att du har tid och att du ser till att spara mycket pengar. Det är så man blir rik. Om man inte nu utpresterar börsen, vilket våra mål är. Jag skulle gissa att vi som hänger här på Finanstwitter generellt sett både har mer pengar investerat än snitten för vår ålder. Jag tror också vi månadsspar mer än snitten från vår ålder. Och jag tror vi också har lite andra innehav än de här, förhoppningsvis inte de här små förhoppningsbolagen där vi ser börsen som ett kasino. Men för att återigen hänvisa lite till de här lite mindre investerare. Många av er är ju inte det, men det här kan ju ändå vara relevant om ni får en bonus från jobbet. Får en födelsedagspresent även i lite äldre ålder, eller vad det nu kan vara. Hur investerar du 10 000 kronor på börsen? För det första skulle jag säga att det här är helt fel fråga att ställa. Det är väldigt lätt hänt att man
fastnar och försöker optimera fel frågor. Det vet jag Elon Musk pratade om när han byggde raketer. Bygger raketer. Sjuk sak att säga egentligen. Att det är farligt att försöka ställa in sig så hårt på en viss design och försöka optimera den ut i fingerspetsarna liksom, för att sen inse att det var helt fel design man optimerade ens. Lite samma skulle jag säga med frågor. Man vill inte ställa fel frågor och fundera och göra den absolut bästa planen möjligt på hur man investerar 10 000 kronor om det hade varit bättre att bara spendera dem. Så jag skulle säga det. Får du 10 000 kronor, är det sannolikt kanske från ett sommarjobb? Är det från jobbet eller så, då kan man väl egentligen använda dem hur man vill. Då spelar det mindre roll, min poäng jag ska komma till. Men för er som får det av sommarjobb, er som är typ under 18 får det som present eller så, skulle jag säga att använd det här istället på upplevelser. 10 000 kronor över långa loppet kommer göra minimal skillnad till skillnad mot vad dina livsupplevelser, dina minnen, ditt välmående kommer ge dig. Också, om du nu absolut vill optimera varenda krona, så kan du istället använda det här på en utbildning. Använda det på kurser, till exempel på hur du kan förhandla upp lönen. Se att du får upp lönen med bara 1000 kronor i månaden, har du ju redan utpresterat det här, om man tänker efter skatt i alla fall. Men om man nu skulle investera det, så menar ju de att man ska köra sin trygga sak. Jag förstår att Avanza törs inte sitta och säga att man ska investera allt i Tesla och Bitcoin. Så det här får man ju ta med en nypa salt. Men kanske är det bra. Det ligger någonting i att börja tidigt och att bygga vanan. Men vilka är de kanske bättre fonderna? Det här är ju kanske ett lite lätt sätt av Avanza att säga vilka fonder som egentligen är bäst utan att behöva ge dem som direkta rekommendationer här. Och då kan vi kolla här till exempel. Avkastning senaste 25 åren har vi småbolagsfonder i tät ledning med 12% per år. Shit vad bra. Och sen Sverigefonder med 9% per år. Och en intressant lärdom vi kan göra här faktiskt är att skillnaden mellan 12 och 9% känns ju inte speciellt mycket. Det ena är strax under 10, det andra är strax över 10. Men det skiljer nästan, ja nu tar jag i lite grann, men det skiljer nästan det dubbla mellan dem. Det är otroligt coolt. Det är väl kanske lite ränta på ränta som jobbar, eller så är det bara en liten synvilla här att man lurar sig själv. För egentligen är det väl ungefär lika stor procentuell skillnad mellan de här två. Men i alla fall, småbolagsfonder, Sverigefonder, globalfonder. Det här tror inte jag är helt korrekt. Om vi går in på S&P 500 Returns, så ser vi att den har avkastat ungefär 10,6%, i alla fall över de senaste 100 åren. Lite annat tidsperspektiv vi tittar på där. Då pratar man också om att dividends står för en stor del av det här. Nu vet inte jag hur de har räknat här. Till exempel kan det vara så att man räknar globalfonder, som till exempel hedgefonder med global marknad som inriktning, som generellt sett underpresterar börsen. Man kanske tar hänsyn till sjuka avgifter. Jag vet många amerikanska fonder man kan handla här i Sverige har typ 2-4% avgifter, vilket är helt absurt jämfört med typ Avanza Zeros 0%. Det är också att i andra marknader så det kanske blir billigare att handla på lokala marknader generellt, och Norden också. Men jag skulle i alla fall säga att det är någonting att ha i åtanke. Jag tror inte USA-fonder speciellt 4%, om man nu tänker amerikanska index presterar så här dåligt faktiskt. Men vi ska också titta på vilka fonder det finns. Fast det har vi inte med här. Det får ni helt enkelt in och lista ut själva. De tar några exempel i alla fall. Men jag tycker att vi stannar där. Tack så mycket för att ni tittade igenom hela videon. Och till nästa gång får ni ha det så bra. Hej!